Jag hatar insekter. En fluga är en insekt. Hundens. Är lång. Svans. Svans. Myggan. Har. Vingar. Flygplanets vingar är borta. Biet är gult och svart. En fluga är en insekt. En rosa gris och ett vitt får simmar i vattnet. Rosa. Gris. Och vitt får vattnet. Biet är gula och svart. Gult. Gula.